Hej. God dag. God dag. Ja, jag skulle vilja ha jobb. Det heter inte jobb längre. Det heter sysselsättning. Det här är en sysselsättningsförmedling, nämligen det står på skylten där ute, kan inte läsa. Ja, då vill jag väl ha sysselsättning då. Sysselsättning? Ja. Vet ni inte att det är sysselsättningsbrist? Jo, oh, det är därför jag är här. Aha. Vad vill ni ha för sysselsättning då? Får man välja själv? Ja, säg något, får vi se vad vi kan göra. Ja, jag vill ju ha någon meningsfull sysselsättning. Meningsfull? Ja. Jag ska titta i pärmen här, varsågod sitt. Meningsfull. Meningsfull, meningsfull. Kan inte hitta det, sa ni meningsfull? Mm. Kan inte hitta det. Mekaniker, medlare, mig nyfödda, mesostistare. Nej, det finns ingen sån sysselsättning. Har ni inte någon meningsfull sysselsättning? Det är aldrig någon som har frågat efter det förut. Det kommer man inte försöka göra er märkvärdig. Ni får väl ta vad ni får. Ja, men vad får jag då? Vi ska titta i pärmen här. Det fanns ju ingenting i den där pärmen. Vad ni låter upprörd, är ni socialt störd? Det är väl inte så konstigt om jag är upprörd. Och nu ringer det också. Ringer det? Ja, hallå? Det ringde väl inte? De la på innan jag svarade. Hur blir det? Kan ni ordna fram någon sysselsättning till mig eller? Kan ni svara i telefon nästa gång ni ringer då? Ja, men det var ju ingen som ringde. Nästa gång det ringer, sa jag. Åh, välkommen! Välkommen, varsågod, stig in. Jag kom fram här, ja. Ni kan ställa väskan här, ja. Och tack så hjärtligt, tack så hemskt mycket. Ja, men vad är det med er nu då? Vem pratar ni med egentligen? Nu ska vi se väskan här. Väskan? Jag ser ingen väska. Landshövding i Halland, passar det. Va? Bra lön, lediga lördagar, inget ansvar. Men vad pratar ni om egentligen? Sysselsättning. Ni vill ju ha sysselsättning. Jo, men landshövding i Halland. Generalkonsul i Texas. Va? Huvudrollen i Dallas. Kulturminister. Nej, ni är inte klok. Nu går jag. Adjö. Nej, ni får inte gå. Det får jag väl. Då har inte jag någonting att göra. Vad menar ni? Alltså, min sysselsättning är ju ordna sysselsättning åt er. Om ni går blir jag ju sysslolös. Menar ni att ni är sysselsatt tack vare att jag står här med sysslolös? Ja, för om ni vore sysselsatt så skulle ju inte ni behöva komma hit och då skulle jag ju bli sysslolös. Och nu ringer det igen. Ja, men det ringer väl inte? Jo, det gör det visst. Ja, men ni hör väl att det inte ringer? Det hörs väl inte när det inte ringer? Nej, ni är inte klok. Inte klok. Nu går jag. Adjö. Men ni skulle ju svara i telefon nästa gång du ringde. Alltså, jag kom hit för att få sysselsättning, va? Inte för att svara i er telefon när den inte ringer. Nej, den ringer inte längre. Jag går i alla fall. Nej, vänta, ni får inte gå. Det är inte så lätt för mig heller det här. Jag går här dag ut och dag in och ska förmedla sysselsättning som inte finns. Det är ju sysselsättningsbrist. Vet ni vad jag gör? Vet ni vad jag gör? Jag låtsas att telefonen ringer och jag svarar. Och jag låtsas att det är någon som säger: vi har 500 000 ton sysselsättning som ni får förmedla. Vill ni ha det? Ja, säger jag, för det vill jag ju. Men det blir ju aldrig så. Det är ju aldrig någon som ringer. Jag har inte ringt någon på 3 år och då var det inte till mig. Jag orkar inte mer. Jag vill inte vara sysselsättningsförmedlare längre. Vi byter. Va? Vi byter. Ni får min syssla. Ni får bordet, pärmen, telefonen, stolen, skjortan, kavajen. Alltihop. Och så går jag ut i väntrummet och kommer in igen och frågar om ni har någon ny syssla till mig. Men ska jag ta över er syssla? Ja, jag har ju ingen annan att förmedla. Varsågod, sitt. Så går jag och sjukskriver mig istället, för jag är egentligen väldigt, väldigt sjuk. Jaså? Och jag lider av en allvarlig bristsjukdom. Vadå? Blodbrist eller? Sysselsättningsbrist. Hallå, ja, det är sysselsättningsförmedlingen. Konstigt. Tyckte precis att det ringde.